När tror du att vi kan sitta på ett snabbtåg och åka till någon i vår familj eller släkt runt om i Sverige? Oj, vet du, den här frågan har jag fått så många gånger och jag har fått symboliska biljetter till mig som det står så här 2-0 och så frågetecken. Ja, men jag kan verkligen inte svara på det så snabbt som möjligt. Hej och välkomna till Rails Play. Idag ska vi prata om det största trafikprojektet i Sverige sedan bygget av stambanan som inleddes i mitten på 1800-talet faktiskt. Men snabbjärnvägen som vi ska prata om nu har kantats av en del problem. Det har varit en del politisk oenighet. Det har varit en budget på flera hundra miljarder som kanske inte riktigt håller. Vi ska prata om det. Och nu finns det då ett kostnadstak som gör att Trafikverket har tvingats planera för olika varianter. Ni ska få träffa Alice Adegi som är ny chef för nya stambanor på Trafikverket. Välkommen hit. Tack så mycket. Hur står det till? Tack, det är bra. Utmärkt. Ja. Och du är ju ganska nyutsedd chef för detta jätteprojekt. Hur kändes det att få frågan om att leda ett sånt arbete? Ja, men det var fantastiskt kul ska jag säga. Det var ju både hedrande och lite spännande läskigt ska jag säga. Det är ju klart, det är en enorm utmaning men jättespännande att verkligen få jobba med det. Största järnvägssatsningen i modern tid. Det här är ju också då ett projekt som alla i hela Sverige på ett eller annat sätt kommer känna av eller få ta del av kan man väl säga. Jo men absolut, det påverkar transportinfrastrukturen och järnvägen har ju en given plats där. Ja. Du, Ali, jag tänker, kan du börja med att berätta lite grann om Trafikverkets roll i detta? För jag är inte säker på att alla vet det. Absolut. Trafikverket är ett stort, om jag får börja lite där, bara lite kort. Så att vi ansvarar för planering av luftfart, sjöfart, järnväg och väg. Men vi ansvarar också för planering och kan man säga, genomförande och drift och underhåll av väg- och järnvägssystemet. Det statliga väg- och järnvägsnätet då. När det gäller nya stambanor då, och som en egen organisation idag, ett eget stort program i Trafikverket, så är det lite unikt på så sätt att vi har samlat både planering och genomförande i en och samma organisation. För all annan övrig verksamhet i Trafikverket så har vi en planeringsverksamhet och två genomförande verksamheter. Mm. Här alltså samlar vi ihop både planering och genomförande för nya stambanor i Sverige då. Så det är unikt. Ja. Men du, alltså, hur ser tidsplanen ut för det här jätteprojektet då? Oj. Det går inte att säga rakt av liksom en exakt tidplan. Utan det är så stort det här och det är så komplext. Det är så många frågor som hänger ihop. Så det är faktiskt ganska dynamiskt. Vi har idag tre delar av systemet som planerar och projekterar. Där vi har Göteborg-Borås, vi har Lund-Hässleholm och Ostlänken då, mellan Järna och Linköping. Där kan man säga att de tre programmen har för sig sina egna tidplaner. Men att jobba med tidplan för systemet, det är någonting vi gör varje dag. Så den är rätt så dynamisk just nu. Vilken del av de här tre som du pratar om, de här delarna, tror kommer bli klar först? Jag kan säga vilka som jag ser idag kommer att komma igång med byggnation först. Och det skulle jag säga är Ostlänken, sträcka mellan Järna och Linköping. Då, där vi planerar för en byggstart någonstans 2024 initialt som det ser ut då. Men du, sen är det så att ni har tvingats tillbaka till ritbordet igen då för att komma med förslag. En del kallar det budgetvarianter och en del säger att andra varianter. Och det här beror delvis då på ett budgettak som har satts för det här bygget. Som det pratas om 205 miljarder. Notan sägs ha legat på runt 300 miljarder tidigare. Vad får det här för konsekvenser för er? Det vi har fått, det är ett regeringsuppdrag. Parallellt med det uppdrag som vi har i vår nationella plan för transportinfrastrukturen på nästan totalt sett för hela systemet på nästan 700 miljarder, vilket är fantastiskt och en enorm tillgång. För perioden 2018 till 2029 så har vi de där tre projekten jag precis nämnde då, Ostlänken, Göteborg, Borås och Lund-Hässleholm. Där finns det finansiering för delar av planeringen av dem. Det pågår. Parallellt med det så har vi fått ett regeringsuppdrag och med just ett kostnadstak på 205 miljarder och titta på olika alternativ och se vad skulle man kunna få för de pengarna, grovt förenklat. Och det är det vi jobbar med just nu. Det uppdraget fick vi tidigt under sommaren, kom igång skarpt under augusti och har delredovisat i slutet på augusti och kommer att slutredovisa nu i slutet på februari. Och då blir det lite olika scenarier, så vi ska prata om dem om en liten stund då. Ja. Du, det här projektet lanserades ju egentligen redan 2006, alltså en snabbjärnväg, och sen har det blivit mer och mer aktuellt, inte minst med tanke på miljö- och klimatdebatt och sådär. Då fanns det i alla fall en 100% i politisk uppslutning. Det ser kanske lite annorlunda ut idag. Centern, Miljöpartiet och Vänstern
Centerledaren har ju varit helt för. Vi hade Centerledaren Annie Lööf här förra veckan i Railers Play. Och då ska du få höra vad hon sa om projektet. Men vi kan ju inte dra igång ett mångmiljardprojekt som blir fel från början. Alltså om syftet med att bygga snabbtåg är ju större arbetsmarknadsregioner, få ner utsläppen, att bygga ihop landet. Då kan man ju inte göra något halvdant, för då förfelas ju hela syftet. Ja, det var Annie Lööf som var ganska kritisk till det här med budgettak och att man då planerar då för sträckor där, om jag förstår henne rätt, där tågen då inte ska gå in i samhällena så att säga, att man då inte kan ta del av den här arbetspendlingen som hon också vill se då. Vad säger du om hennes kritik eller hennes Först och främst ska jag säga så här, jag är inte politiker. Jag jobbar på uppdrag av politiken och det är jag jättenoga med. Och jag och mina medarbetare, vi är här för att göra ett jobb och det är på något sätt vi blir tillsagda att göra. Det jag också vill betona i det här regeringsuppdraget med kostnadstag på 205 miljarder. Initialt med utgångspunkt på kostnaden så börjar vi titta på tre olika alternativ. Och det är också lite noga med att det finns inte antingen eller här. Att det blir bara ett nationellt eller bara ett regionalt perspektiv. De tre alternativen som vi tittar på initialt då, de förhåller sig i de här sammanhangen, både det nationella och det regionala, på lite olika sätt. De får lite olika effekter och olika konsekvenser. Det finns ett alternativ som kanske är lite mer en ytterlighet och i ett nationellt perspektiv med ändpunktstrafik, då, alltså mycket fokus Stockholm, Göteborg, Stockholm, Malmö. Det finns en annan ytterlighet och faktiskt det vi jobbar med idag som är jämförelsealternativet som har väldigt, väldigt mycket regional koppling också. Så det är inte antingen eller. Men alla har en regional förankring, alla har ett nationellt perspektiv också, men mer eller mindre. Så det är lite noga med att säga. Och det kommer vi att beskriva i till och med fyra alternativ, för vi har också haft samråd med många berörda kommuner, tågföretag, många intressenter, totalt 60-tal vill jag minnas. Där vi fått in en del, kan man säga, synpunkter och kritik faktiskt, just när det gäller den regionala förankringen och regionförstoringsmöjligheterna. Mm. Där vi tar in ett fjärde alternativ också som vi tittar på. Mm. För det har jag förstått, att många kommuner är ju faktiskt oroliga då för att det inte ska bli den effekten man hade hoppats på, men att det ska gå in i samhällena framförallt då, va? Precis så, och då är det som exempel både när det gäller hur själva spårlinjer i olika alternativ dras, vilka stationer är med och inte, var stationerna placeras, om det är nu centrala lägen, hur man definierar det, eller om det är mer perifera, hur man nu definierar det. Men på något sätt så är det idag, vi har fyra alternativ som står på egna ben kan man säga. De ger olika effekter, de ger också olika konsekvenser både på nationella och regionala perspektivet. Och de ska också jämföras med varandra när vi står där. Vi kommer inte ta ställning till vilket som är bättre eller sämre än det andra, utan det är på något sätt utifrån förutsättningar som vi ser och vilka effekter de gör som vi kommer att redovisa. Sen är det upp till politiken att titta på men vilka är det bäst, kanske mest lämpade eller vilka till och med att gå vidare med. Jag tror inte att det här är sista gången vi får uppdrag och långt ifrån sista gången och första gången ska jag säga. Men kan det bli så, Ali, att vissa regioner, där blir det mer regional förankring än i andra regioner? Om du står frågan. Jag förstår absolut frågan. Och jag menar så här, det blir ju liksom hypotetiskt och det är klart, det skulle kunna bli så. Men det behöver inte heller bli så. Det beror också på lite med vad man frågar. Mitt och vårt uppdrag, det är jag jättenoga med. Vi har en delvis finansiering idag för tre program och projekt som vi driver. Och de jobbar vi med. Och när det gäller det här uppdraget, det är just att redovisa vad kan vi åstadkomma med de pengarna? Och vilka effekter och konsekvenser får det jämfört med ett nollalternativ som är det vi jobbar med idag? Mm. Men så kan man säga att om man pratar om två ytterlighetsförslag då, det ena är då att det typ bara går fort som katten och det går utanför städerna och så ett går väldigt långt in, kanske stannar på många ställen, och sen så finns det två alternativ som stannar, som är någon slags mitt emellan alternativ då, eller? Nu grovt förenklar vi, men vi skulle kunna göra det. Vi skulle kunna grovt förenkla det, så om vi tar de ytterligheterna. Mm. Men det vi ser idag, ska jag säga, på några månaders utredningsarbete, det är att själva dragningen av spårlinjen och systemet, och kan man säga därmed också, och det hänger väldigt mycket ihop, järnvägen är komplex och det vi gör här, det slår igenom i andra änden 700 km bort. Mm. Det är själva dragningen och stationers, både vara och inte vara, men också placering, är det som på något sätt också har stor kostnadspåverkan, men också lika mycket stor kostnadsbesparingspotential. Mm.
Bedömer du att att de här förslagen kommer hålla sig inom ramen för 205 miljarder? Som tre och fyra gör det i alla fall. Ja, det fjärde gör inte det, och det har vi också talat om. Mm. Samtidigt så märker man nu, dels på regeringen, och jag vet att Annie Lööf säger det också, och jag vet inte om fler politiker säger det, att man vill att det här taket ska... Man vill inte ha det taket längre. Att det är i alla fall en högre nivå på taket möjligen i så fall. Vad skulle det innebära för er då om det säger så att nu finns inget tak längre på 205 miljarder? Måste ni gå tillbaka en gång till ritbordet då, eller? Nej, men det beror ju på igen då. Vi jobbar ju på uppdrag av i det här fallet regeringen då. Så det är klart att om de kommer tillbaka nu hypotetiskt säger så här, vi vill att ni tittar på det här igen då som alternativ med utgångspunkt som ett av alternativen eller från början, då kommer vi göra det. Mm. Vi är politiskt styrd myndighet och det är en jätteviktig del i vårt arbete. Samtidigt så blir det mer arbete för er och så kanske det dröjer länge innan man kan sätta spaden i marken då. Nej, men generellt sett så kan jag ju säga så här att ju mer frågor vi hanterar och får att hantera så är det klart att det är ju tidskrävande. Men ibland kanske också är att det är nödvändigt att ha och ta sig den tiden. Mm. Men är ni på Trafikverket nöjt med att det är så här? Att ni får liksom gå tillbaka och göra några alternativ till, eller? Alltså, vi är måna om att vi har en transportinfrastruktur som tillgodoser både behov av ökad kapacitet, järnvägens självklara roll i systemet. Alltså, ytterst vill jag mena att det här projektet handlar om Sveriges konkurrenskraft. Och då tänker jag igen då, med tanke på det som Annie Lööf själv också sa, att det är klart att det är viktigt att det blir rätt från början. Mm. Vad är det? Ja, men det är nog många som behöver vara med och diskutera och vad som är rätt och det mest optimala från början. Och där står vi redo att göra jobbet. Mm. Har du varit inblandad tidigare i något projekt där du har både, alltså du har rikspolitiken som har åsikter och du har kommunpolitiken och du har förmodligen regionerna också som har åsikter? Där alla... Har åsikter om det här? Ja, men det har jag faktiskt. Jag började ju en del av min karriär byggde jag ju på Ostlänken där jag var projektchef 2013-2016. Så jag har ju lite erfarenhet från delar av det här uppdraget också. Och vad tar du med dig därifrån då? Ja, men det är oerhört lärorikt. Det är otroligt krävande ska jag säga. Mm. Det är otroligt krävande, men det har också lärt mig väldigt mycket som jag är väldigt tacksam för, som gör att jag tror att jag kan fortsätta göra det här jobbet på ett bra sätt. Det är just inse att det är otroligt komplext. Och att det är uthållighetskrävande. Mm. Och de här förslagen då, de här fyra, som vi nu säger, de ska då redovisas i februari, va? Sista februari. Ja, kommer ni hinna det då? Absolut. Nej, men vi jobbar på för fullt ska jag säga. Jag är imponerad över mitt gäng som jobbar med det här. Och det här är ett utredningsarbete som jag skulle säga i normala fall. Med en hyfsat skälig tidplan tar i alla fall ett och ett halvt år att genomföra. Mm. Vi gör det på ett halvår. Mm. Ja, du är ju och besöker oss på Railers här idag. Du är gäst i Railers Play och du är jätteglada för, Ali. Railers då har ju en teknikkonsultföretag som har funnits i snart 80 år och varit inblandat i många infrastruktursatsningar, bland annat mycket järnväg faktiskt i flera decennier. Vad har du för förväntningar på Railers? För vi jobbar ju mer. Ja. Nej, men först och främst ska jag säga i ett affärsperspektiv blir Railers och era konkurrenter måste jag vara noga att säga blir otroligt viktiga aktörer och spelare faktiskt. Ja, och direkt känner jag liksom lite direkta förväntningar och krav jag har. Jag brukar tänka att det jag köper får jag, så jag kommer vara tydlig med de krav jag ställer. Mm. Vad är det vi förväntar oss? Men redan nu vill jag också dela med mig att jag ser också Railers och era konkurrenter som viktiga spelare för att hjälpa oss i, kan man säga, teknikutvecklingsfrågor. Ta digitalisering till exempel, allt ifrån enkla digitala medel och hantera den information som behöver produceras och växlas mellan till exempel oss, om det nu blir en eller flera affärer oss emellan, till faktiskt själva utvecklingen, den tekniska utvecklingen av järnvägen och därmed också hållbarhetsaspekter. Så jag ser att konsultbranschen, Railers som en viktig del av den, har en otroligt viktig roll. Mm. Och då förväntar du dig att om du vänder dig till bland annat oss då, att vi har den typen av kunskaper såklart då, som du förväntar dig? Ja. Jag brukar säga att jag som en affärsperson ska ju veta vad jag ska kunna förvänta mig. Och en del av den förväntan, jag ska kunna tala om vad jag vill ha. Mm. Men en del är också i det att ibland tänker jag att ni ska kunna tala om för mig vad jag behöver. Mm. Gillar du att bli överraskad? Absolut. Ja. Ja, men det gör jag. Och sen säger jag om jag gillar det, själva den överraskningen eller inte. Ja. Det kan jag vara tydlig med. Ja. Du och jag är ju vuxna människor båda två. När tror du att vi kan sitta på ett snabbtåg och åka till någon i vår familj eller släkt runt om i Sverige? Oj, vet du, den här frågan har jag fått så många gånger och jag har fått symboliska biljetter till mig som det står så här 2-0 och så frågetecken.
Nej, men jag kan verkligen inte svara på det så snabbt som möjligt, kan jag säga. Mm. Vad det är, jag vet inte. Det är otroligt dynamiskt, så som vi också har pratat om. Det kräver otroligt mycket tuffa beslut, ska jag säga. Tuffa diskussioner i god samverkansanda. Många inblandade. Jättesvårt att säga, men jag kommer göra allt jag kan för att det ska bli så snabbt som möjligt. Mm. Till sist, Olli, om vi gör en liten internationell jämförelse. Mm. Jag har i alla fall lyckats läsa mig till att det finns en del som menar att men Sverige ligger ju efter i det här racet. Hur bedömer du det? Ja, men det där är också en, både, vad ska jag säga, en subjektiv och hypotetisk fråga och hur vi ligger till. Det vi kan konstatera idag, det här är att vi har ett stambanenät idag som är, kan man säga, fullt förbrukat. Alltså det är 100% kapacitet som går för fullt. Drift och underhåll som vi verkligen har kommit i kapp med de senaste åren. Vi börjar få verkligen jättegod ordning på både kapacitetsbehov som finns och även punktlighet. Mm. Men det slår i taket. Vi behöver bygga ut ett system. Vi har också en demografi, vill jag mena, idag som har behov av det systemet. Så att, och det är det vi håller på med här nu. Men om du tittar då på länder i Europa till exempel, där finns det ju redan snabbtåg idag. Mm. Vi har ju Asien också, Japan, Kina till exempel. Alltså hur, och det har ju inte vi då. Så i den aspekten måste vi ändå ligga efter. Ja, men jag menar så här, där igen då, om jag tar Spanien eller Frankrike till exempel då. Där har ju beslutsfattare fattat beslut utifrån sina premisser. Och så har vi gjort detsamma i Sverige. Beslut är ju aldrig en myndighetsroll att fatta att vi ska bygga ut ett system eller inte. Så det är prioritering och jag har respekt för de prioriteringarna, att de är svåra. Men nu sitter vi här och nu planerar vi. Vi har planerat flera år och kommer fortsätta göra det, och så småningom ska vi ha ett värdigt system. Mm. Tack snälla för att du ville vara med i Raiders Play, Olli Sadeghi. Nyutsedd chef, ganska i alla fall, sen i somras för nya stambanor på Trafikverket. Tack så jättemycket. Tack för att ni tittade också.